Yo, hörni, varmt välkommen tillbaka ska ni vara till The Clue News Show. Hörni, idag ska vi prata om Kristoffer Berg, mer känd som Krippa, som nu officiellt blivit hackad och misstänkt för misshandel mot sin flickvän Linnea Lundström. Ja, men paret har nu alltså gjort slut med varandra och det är en lång story bakom det hela som först nu har blivit uppmärksammad. Och som vi kunnat rapportera sen tidigare så är ju Krippas sociala medier hackade för tillfället och nu anklagar man alltså Linnea för att vara den som ska ligga bakom Krippas hackade konton. Man har också nu då potentiella bevis som skulle kunna styrka på att det faktiskt är Linnea som tagit kontroll över Krippas konton. Ja men hörni, vi kommer prata om det här och mycket mer i dagens video, så lämna gärna en fet tumme upp. Subscribe om du är ny till kanalen så hoppar vi raka vägen in i det. Okej, hörni, den här storyn ligger just nu as we speak överallt på sociala medier och på flera forumar så pratar man nu alltså om misstankarna kring Kristoffer Berg. Ja men hans bröder Joakim Lindell och Jakob Berg har nu även yttrat sig offentligt kring hans häktning och Krippas ex Julia är nu också hon involverad i allt det här. Okej, ni som har hängt med, ni vet att Krippa och Linnea blev tillsammans förra året, ja, men bara några dagar efter att Krippa gjort slut med sitt ex Julia. Och som vi sett på sociala medier så verkar det ju deras förhållande väldigt kärleksfullt ifrån de här bilderna då man fick se. Och i flera stories och inlägg på Krippas Instagram kunde man ju läsa väldigt långa captions med känslosamma texter som Krippa skrivit om deras relation. Hon började sedan resa med honom till Spanien, hon fick träffa hans dotter, besöka Krilles bror och så vidare. Och som det såg ut offentligt så verkade det som att de var väldigt kära och att relationen gick riktigt bra. Men som vi vet nu så var det här ju långt ifrån sanningen. Och det som började som en kärleksfull relation har nu alltså blivit en twist i rättegång där Krippa blivit misstänkt för misshandel mot sin flickvän Linnea. Okej, hörni, allt började med att vi blev kontaktade av Krippas ex Julia som via sms berättade att Krippa planerat att göra slut med Linnea och istället bli tillsammans med Julia igen. Och i ett annat sms som skickades in till oss så kan man alltså se att Krippa skriver: ja men snart blir vi en familj igen. Men i samma sms som Julia skickade in till oss skriver hon att Krippa varit rädd för att lämna Linnea då hon hotat honom med att hitta på saker han gjort emot henne, samtidigt som hon enligt Julias sms ska ha hackat hans iCloud och få tillgång till alla hans sociala medier. Ja men Linnea anmälde alltså Krippa till polisen för misshandel och i den här skärmdumpen så kan man alltså se Krippas sista sms till en anhörig innan polisen griper Krippa i hans lägenhet. Okej, enligt våra källor som vill vara anonyma har alltså Krippa länge känt en oro i hans relation med Linnea, något som kan bekräftas med sms som han skickat till en anhörig för flera månader sedan. Ja men Krippas ex Julia har ju anklagat Linnea för att vara personen som har hackat Krippas sociala medier. Och på senaste tiden så har alltså många av er skrivit till oss och undrat varför Krippa blivit inaktiv på YouTube och knappt postat något på sin Instagram story. Och som ni vet så har ju Krippas kanal blivit borttagen ifrån YouTube nu. Men i den sista videon som han publicerade innan kanalen togs bort berättade han att någon försökt ta sig in på hans Instagram och Snapchat genom att hacka hans iCloud för att få tillgång till hans konton. Och i den här videon så påstår alltså Krippa att personen bakom detta skulle varit någon okänd hackare från Ryssland eller något liknande, men som främst fokuserat på att ta sig in på hans iCloud. I samma video så berättar också Krippa att han försökt lösa problemet genom att byta lösenord på allt, göra en reset på iCloud och även installera appar som 1Password för att garantera hans säkerhet. Men redan nästa dag så försvann hela hans kanal och alla videor. Han blev också inaktiv på Instagram och alla stories som var uppe samma dag togs också ner helt plötsligt. Och många började nu undra vad det var som hade hänt. En skärmdump som Julia skickade kan potentiellt vara ett bevis som förstärker att det är Linnea som har hackat Krippas sociala medier. I den här bilden så ser man ett specifikt telefonnummer som dyker upp när man då försöker återställa lösenordet på YouTube-kanalen. Och numret vi ser här slutar alltså på 41. Linneas nummer slutar också på 41. Vanligtvis när man inte
kan logga in på YouTube-kontot så finns det alltså olika alternativ att välja för att då komma in på sitt konto igen. Ibland så kan det alltså vara så att man får en verifieringskod till sitt nummer. Man kan också ge en reserverad kod eller svara på en hemlig fråga eller något annat. Och Krippas ex Julia indikerar alltså då på att Linnea, som enligt henne hackat hans iCloud, gått in på inställningar och ändrat numret till sitt eget för att kontrollera över Kristoffers YouTube-kanal och andra sociala medier. Ja, men Julia skriver alltså att hon tror att hackningen grundar sig i svartsjuka och på grund av att Krippa då vill ge slut med Linnea och gå tillbaka till sitt ex. Okej, när det kommer till den misstänkta misshandeln så säger alltså Julia i en live på Instagram att Krippa aldrig någonsin skulle ha slagit Linnea. Julia berättar att Krippa aldrig någonsin har varit våldsam mot henne under de här 7 åren de var tillsammans och att detta endast är ett påhitt för att sätta dit Krippa för något som han inte har gjort. Du kan pilla dig. Jag skulle säga, jag kan inte säga till 100% ju, för att jag, men jag vet, jag har varit tillsammans med honom i 7 år. Jag vet att han aldrig skulle röra någon på det sättet, så att jag från mitt håll skulle säga att han är oskyldig. Ja, men hörni, vi kontaktade såklart Linnea för att få båda sidorna av det hela och hon skriver till oss på Instagram att det var hon som lämnade Krippa. Ja, men alltså inte att Krippa lämnade henne. Okej, men anhöriga till Krippa har alltså skrivit till oss och berättat att han och Linnea gjorde slut typ varje vecka, vilket tyder på att relationen minst sagt var turbulent och det kanske är svårt att veta vem som gjorde slut exakt nu, vid det här tillfället. Kristoffer Berg sitter just nu, as we speak, häktad i Stockholm. Han var anhållen i 3 dagar och igår klockan 1 ägde en häktningsförhandling rum där Krippa senare fick beskedet att han ska vara fortsatt häktad. Detta på grund av kollisionsfara. Okej, med det sagt så förblir alltså Krippa häktad på grund av att han då inte ska kunna manipulera utredningen och han får inte heller ha kontakt med någon annan överhuvudtaget. Ja, i den här rättegången som ägde rum igår var Krippas storebror Joakim Lindell även på plats. Krippa ska ha skrikit i rättegångssalen att Linnea hackat alla hans sociala medier och att han ger Julia rätten att ta tillbaka dem tills vidare. Okej, hörni, Jocke kom också ut på sin Instagram story med en rad stories där han pratade ut om situationen och att detta också påverkat honom väldigt mycket mentalt. Ja, men Jocke skrev så här: jag älskar min bror och det gör så sjukt ont i hjärtat när man får reda på att en närstående är misstänkt för ett brott. Det kom som en överraskning för oss då vi tillbringat mycket tid ihop med familjerna senaste året. Och jag har aldrig fått en anledning att tro att min bror kan göra något sånt i en relation. Jag vet såklart inte mer än andra om det här. Och min bror får inte tala med någon så vi har inte kontakt. Uppskattar om vi kan få lite space tills vi vet mer. För det har hänt lite för mycket i mitt liv senaste tiden så behöver andas och tänka på mig och min familj i första hand nu. Jag mår absolut inte bra såklart. Och mitt hjärta är i 1000 bitar då det är min lillebror detta handlar om. Okej, hörni, Jocke som var med på häktningsförhandlingen berättar om ögonblicket när han fick syn på sin bror i rätten och hur tårarna då började rinna när de fick ögonkontakt och att han då höll upp ett stort hjärta med sina händer riktade mot Joakim Lindell. Ja, men Jocke skriver senare i den här storyn att det brast för honom och att han hoppas på att Krille faktiskt är oskyldig. Idag var en svår dag. Jag var som enda anhörig närvarande vid min bror Krilles häktningsförhandling då den ägde rum i Stockholms tingsrätt på nyårsdagen klockan 1. När han kom ut och såg mig så började hans tårar rinna och med sina händer höll han upp ett stort hjärta emot mig och grät. Det brast fullständigt för mig. Han är den enda i min familj jag har kontakt med liksom. Jag hoppas av hela mitt hjärta att han är oskyldig och kommer inte ta någon ställning förrän jag har all fakta på bordet framför. Emot mig, mina barn och min fru har han alltid varit lojal, snäll och brytt sig enormt. Ja, men Jocke erkänner att hans bror Krille har sina brister och att han påtalat detta för honom flera gånger. Han har berättat att han försökt inspirera Krille till rätt val i livet men att han aldrig riktigt lyssnat på honom. Ja, men Joakim Lindell säger att det här handlar om hans familj och att han aldrig kommer att ge upp hoppet om att finnas där och försöka hjälpa sin lillebror så mycket han kan. Ja, men även Joakim Lindells andra bror Jacke Berg, som han förut hade YouTube-kanalen Bröderna Berg med, kom också ut och gav sin reaktion på det hela. Älskar dig bror, vi löser allt Kristoffer. Fy fan säger jag bara.
Okej, hörni, det är någonstans här vi är just nu. Krippa är fortsatt häktad tills vidare och vad som sker med hans sociala medier är något vi inte kan svara på just nu. Vi får helt enkelt se ifall de får kontroll över dem igen. Okej, hörni, det är alltså här någonstans vi är just nu. Krippa sitter alltså just nu häktad i Stockholm, misstänkt för misshandel. Jag vill bara uppmärksamma er alla att mycket av det som jag tog upp i dagens video är alltså inskickat till oss via Krippas anhöriga som då via skärmdumpar och andra bilder kunnat bevisa deras påståenden. Vi har ju också såklart försökt kontakta Linnea med ett försök att få hennes sida av situationen och det enda vi fått ifrån henne är att det var hon som gjorde slut med Krippa och inte Krippa som gjorde slut med henne och att jag också ska sluta lägga min näsa i blöt för annars kommer hon anmäla mig för förtal. Ja, men anyway, mer än så har jag inte från Linneas sida så därför kan jag inte heller förklara hennes sida lika utförligt som jag då gjorde med Krippa då. Men däremot så kom också Linneas mamma Linda ut i vårt kommentarsfält samma dag som nyheten publicerades och skrev att mycket av det som sagts från Krippas anhöriga inte stämmer och att det är vilseledande information. Okej, men det är väldigt svårt för oss att avgöra vem som har rätt och fel i den här situationen. Vi får helt enkelt låta den rättsliga processen bli klar så att vi kan se vad sanningen är kring allt det här. Okej, hörni, det här pågår just nu live as we speak på vårt Instagram-konto så gå gärna in där och följ oss @cluenews så att ni inte missar det senaste i allt det här, okej?